Tjena allihopa, det är jag, Flumblobben, och jag har ett litet montage här från ett annat spel som heter Warface. Hoppas ni gillar det. Men vad? Fan. Det här ser väldigt konstigt ut. Oh, jävlar. Det är så jävligt. Varför guppar vi lite typ? Vad gör jag för någonting? Nej! Snygg han. Oj! Jag fick en double kill på en grenade kill en gång och man bara aj, fan då!